Hej och välkommen och det som händer idag är att vi ska titta närmare på Git som är ett versionshanteringssystem. Det låter ju kanske inte så där fruktansvärt sexigt men jag lovar att du kommer att ändra dig. Git är ett fantastiskt bra verktyg som vi kan använda för att hantera versioner av programvara för att kunna på ett eh, sätt där vi arbetar i team och är flera stycken framför allt som eh, bidrar till koden. Hur vi kan med ett enkelt system hålla ordning på saker som olika personer har skrivit och eh, dessutom se vad skillnaderna är som olika personer har skrivit och så vidare. Så Git är det som dagen kommer att eh, handla om. Så eh, vad är då Git för någonting? Eh, Git är ett hanteringssystem för versioner framför allt av programkod. Det behöver inte på något som helst sätt vara kod som vi använder på en webbsida åt CSS och JavaScript nämligen. Det behöver absolut inte vara det. Det kan vara vilken programvarukod som helst. Om vi är flera stycken som håller på att skriva ett C-projekt eller om vi är flera stycken som håller på att skriva ett Fortran-projekt eller om jag själv sitter och utvecklar ett projekt i C-sharp så är GIT sättet jag kan använda mig av för att på ett smidigt sätt hantera det här. GIT skapades av Linus Torvalds och eh, om det namnet ringer en klocka så är det ju även personen som ligger bakom Linux-kärnan. Så samma person som utvecklade Linux-kärnan har också gjort GIT-systemet. Anledningen till att eh, GIT eh, första gången såg dagens ljus har ingenting med webbutveckling att göra. Det är som bekant väldigt många personer som är involverade och bidrar med kod till Linux-kärnan för att ge stöd för alla tänkbara manicker som man kan koppla in i en dator. Och i och med att det är så pass många personer så behövde man ett system där alla personer kan lägga till sin kod och vips så fanns Git på banan. När vi använder oss av Git så är det några ord som är bra att känna till. Jag tänkte vi kan väl ta och gå igenom dem redan från början. Repository eller repo det är helt enkelt en samling av filer och mappar och de här vill du spåra med hjälp av Git. Varje projekt i Git har ett repository eller ett Git-repo som man brukar säga. Om jag gör ett webbprojekt till exempel och lägger det på Git så är det här ett Git-repo. Om jag skriver en drivrutin för ett eh, Geforce 4090 TI-kort exempelvis och lägger på GitHub så är det där ett Git-repo. Allting som är en samling programkod helt enkelt är ett repo. Nästa ord på listan. En commit. Ja, en commit. Det är helt enkelt en ändring i projektet. Låt oss säga att jag lägger till en fil. För att som man säger pusha den här filen upp till GitHubs servrar. Så gör jag en commit. Jag helt enkelt lägger till en förändring. Branch. Ja, låt oss säga att eh, det finns en eh, öppen källkods eh, video transkriberare som heter Handbrake. Om jag vill göra min egna version av Handbrake eller om jag vill på något sätt ändra i någon modul för Handbrake Då kommer jag att göra en klon av eh, det repository som det ser ut idag göra mina förändringar och antingen publicera det här som en ny videokodare eller publicera ändringarna som en branch. Så en branch är en gren som jag har tagit ut editerar och lägger till. Efter det när branchen är färdig ska jag göra en merge som betyder att man sammanfogar ändringar som jag har gjort med originalet som ligger på plats så att säga. Som ni börjar ana, vi har varit inne på det där också, att all källkod som man lägger till med hjälp av Git kommer man åt via en webbsida som heter github.com. På github.com så finns alla repositories lagrade på ett och samma ställe helt enkelt. Vi kan även göra en pull request. En pull request är helt enkelt en begäran om att sammanföra ändringar från en bransch till en annan eller en gren till en annan. Oftast när vi har samarbetsmiljöer med flera personer som bidrar till ett projekt så är det en pull request som vi gör det. Clone innebär att vi helt enkelt kopierar ett Git repository. Låt oss säga att vi hittar ett Git Repository som vi verkar vara en bra ställe att börja på. Då kommer vi att säga en clone för att helt enkelt ladda ner all källkod som finns där till min egna dator. Vidare så kan jag göra en push som helt enkelt betyder att jag skickar upp mina ändringar till remote-servern. Eller jag kan göra en pull som helt enkelt är tvärtom. Jag hämtar saker och ting från en Remote-server. Remote-servern som vi använder stup i kvarten är som jag har sagt github.com och det är på github.com som jag hittar alla saker som rör mitt projekt där alla mina repositories finns. Ett repository är ju en plats som innehåller källkodsfiler och mappstrukturer och vad det nu kan vara för någonting. Så varför vill jag då använda GitHub för att göra webbutveckling? Det finns många fördelar med det där. Eh, om vi börjar med versionshanteringen så kan jag enkelt se vem som har gjort vad för förändring på olika ställen. Ofta när man arbetar med GitHub så är man ju kanske, eller inte ofta, men ofta när man är egenutvecklare så kanske det bara är jag som är utvecklaren av en webbsida exempelvis. Och på det sättet så kan då jag se vad jag har gjort i olika lägen. Jag kan också använda det som en backup-ställe att ha min källkod på. Eller kanske om jag vill samarbeta och dela kod med någon så är det väldigt lätt att dela med sig av kod. Det bara Dela med sig av länken till sidan på GitHub och sen så har någon annan det där. Vad det gäller grenhantering så är det bra att jag kan helt enkelt hantera olika grenar eller olika branches för att helt enkelt lägga till funktioner på ett projekt som redan finns eller liknande. En sak som man kanske inte pratar väldigt mycket om är alla återställningsmöjligheter som vi har. I och med att Git är fruktansvärt duktig på just versionshantering så när jag checkar in någonting så ligger nya versionen och alla tidigare versioner sparade på github.com. Jag kan då backa tillbaka bandet en vecka eller två och hämta ut den versionen som jag använde mig av på den tiden. En annan bra grej med Git är naturligtvis det lokala arbetet. Om jag använder mig av Git så kan jag då arbeta lokalt och jag behöver inte ens ha en internetanslutning för att göra mina ändringar. Alla ändringar som görs lagras lokalt på min dator och sedan när jag får internetanslutning igen så kan jag då med Git göra en push. Och då pushas mina förändringar upp till servern med all versionshistorik som jag har skapat på mig under tiden jag inte hade internet. Alla de versionerna ligger kvar så att säga sparade och alltihopa pushas upp. Om vi ska ta lite nackdelar med Git så Naturligtvis, det finns en liten inlärningskurva. Den är dock inte så speciellt hög. Eh, men om du är helt grön på git så kan det vara några ord som gör det lite krångligt. GitPull och git add och git commit. och vad betyder den där minus M för någonting? Det finns vissa saker som kan vara lite bökiga om man är ny på det helt enkelt. <laughs> Någonting som ni troligen inte kommer att stöta på är detta med konflikter. Om vi är flera personer på samma projekt och två olika personer committar till samma sak ungefär samtidigt. Då kan det ju vara svårt att veta vilken av förändringarna som är den vi vill ha och så vidare. Eh, filhantering. Ja, eh, Git hanterar textfiler bättre än vad den hanterar binärfilen. Normalt sett så brukar vi och på ett GitHub-projekt se till att inte synka binärfilerna fram och tillbaka. Normalt sett är det bara källkodsfiler vi vill synka fram och tillbaka. Det där löser vi med någonting som heter GitIgnore som jag tänkte vi skulle ta och prata om lite senare. Men som sagt, det är en hel del ord som vi behöver kunna. Git, git GitClone och så vidare och så vidare. Men jag önskar det fanns något sätt att göra det där lite smidigare. Göta Petter, det finns det. GitHub desktop är en programvara som du kan ladda ner och det GitHub desktop gör är att ge dig ett grafiskt gränssnitt mot kommandot Git. För Git i grund och botten är egentligen bara ett kommandoradsverktyg. Det kan vara lite bökigt att använda detta kommandoradsverktyg så av den anledningen installerar man normalt sett GitHub desktop. Programmet GitHub Desktop kommer vi också kika på lite senare och det programmet GitHub Desktop gör är att ge dig ett grafiskt gränssnitt mot GitHub-systemet som gör att du genom att enkelt klicka på en knapp kan göra lite mer komplicerade saker. Kan även nämnas det att det finns ännu smidigare sätt än GitHub Desktop att använda sig av. Vi ska göra det lite senare idag. Men om vi börjar och tittar på GitHub desktop. GitHub desktop gör det väldigt enkelt att använda Git. Du behöver inte kunna några kommandorader och så vidare och så vidare. Det blir visuellt tydligt för dig vad du har gjort och vad du bör göra. Och sedan så kan det vara väldigt bra att veta om att GitHub desktop har integrerat samarbete som gör att integrationen mellan GitHub och många andra webbsystem blir väldigt, väldigt smidigt. Dock kan det väl nämnas att eh, det finns vissa saker med GitHub desktop som man helt enkelt inte kan göra. Antar att man har valt det därför att man vill hålla GitHub desktop på ett sådant enkelt och smidigt sätt så att det finns vissa mer eh, komplicerade manövrar som man kanske inte kan använda sig av det grafiska gränssnittet för att göra helt enkelt. Men hur ser då det hela ut? GitHub är i grund och botten ett kommandoradsverktyg och här har vi några av de kommandon som man kan ge. Jag ger kommandot git init. Det initierar helt enkelt en mapp på min dator att vara ett GitHub repository. Efter det där så kanske jag säger gitad. Eller någon annat fila. Jag lägger till helt enkelt någonting i min GitHub katalog. Min, min mapp som jag helt enkelt har sagt ska vara kopplad till GitHub. Jag kan säga gitcommit minus M. För att minus 1 betyder i det fallet message och det jag gör är att jag lägger till, jag synkar upp helt enkelt mina förändringar till det globala repositoryt av GitHub, det som är GitHub.com helt enkelt. Sedan kan jag säga GitBranch för att hämta ut en bransch eller välja en bransch. Jag kan säga git checkout för att hämta ner den. Med git bransch så väljer jag vilken bransch jag vill använda mig av och checkout så hämtar jag ner den. Jag kan då lägga till saker, kommitta lite förändringar, checka ut någonting. Jag kan mörda ihop min nya feature bransch med huvudbranschen som normalt sett heter Main. Och sedan kan jag slutligen säga git push origin main för att helt enkelt putta upp mina förändringar som jag har gjort upp till Main-branschen, det vill säga huvudträdet som jag använder oss av. Det här är lite komplicerade kommandon och jag håller med om att det kan vara lite bökigt. Däremot så behöver det inte vara så bökigt. GitHub Desktop gör det väldigt enkelt och vad vi kommer att se senare så använder även eh, vissa, eh, vissa integrerade utvecklingsmiljöer, bland annat en som heter Visual Studio Code använder sig av, den har fullt inbyggt stöd för GitHub. Enda som saknas är kommandot Git helt enkelt. Vi ska kika på det om en liten stund också. Först tänkte jag nämna det här med Git Ignore, vad är det för någonting? Gitignore är en fil som heter just .gitignore. Saker och ting som finns i den filen ska inte skickas upp till github.com när man pushar sin repo som man har lokalt. Den här gitignore filen är fruktansvärt bra därför att i gitignore filen så kan jag då lägga olika saker som jag helt enkelt inte vill ha upppushade. Exempelvis så vill jag antagligen inte pusha upp eh, Node Modules-mappen. I det här fallet så har jag använt en idé som heter Idea. Eh, allting som ligger i den mappen är inställningsfiler för Editon. Det vill jag inte putta upp. Allting som ligger i mappen Bild innehåller binärfiler. De vill jag inte skicka upp. Jag vill inte skicka upp min config.ini därför att i den filen så kanske det står lösenord till saker och ting. Den vill jag inte skicka upp. Och alla loggfiler vill jag också ignorera så då säger jag stjärna.logg så ignoreras allt det där. Att göra en sån här Git Ignor är tämligen enkelt som sagt. Man gör bara en fil som heter .gitignore och det är helt enkelt då en mekanism som Git har som låter mig specificera filer och mappar som jag helt enkelt vill exkludera ifrån mitt GitHub repository. Normalt sett så lägger man saker i den här gitignoren som kan innehålla lösenord eller något liknande. Observera glöm inte att lägga till saker och ting i Gitignore som innehåller lösenord. Det finns ingen webbsida på jorden som innehåller fler lösenord till saker och ting än github.com Observera det. Så se till att ta bort allting som kan innehålla känslig information som till exempel lösenord och så vidare. Jag tänkte vi skulle ta och titta lite grann på hur GitHub Desktop ser ut här om en liten stund. Men saker vi kan göra i GitHub Desktop är ju att klona ett befintligt repository. Det vill säga välja ut något repository som finns på github.com. Och helt enkelt kopiera ner hela projektet ner till min dator. Jag kan göra förändringar i den och jag kan synka förändringarna till fjärrservern. Allting som jag kan göra i kommandoraden kan jag även göra i eh, GitHub, GitHub desktop också. Så GitHub desktop är ett mycket bra program att använda sig av när vi ska använda GitHub. Men det finns ju faktiskt programvaror som är betydligt närmare än GitHub desktop. Dock är det bra att först ladda ner GitHub Desktop så du får tillgång till programmet i sig. Det är ett ganska litet program och du får dessutom tillgång till alla bra saker som man kan göra i GitHub. En av de sakerna är att just använda sig av Visual Studio Code. Visual Studio Code är ju utvecklingsmiljön som man normalt sett sitter och jobbar i och Ikonen som vi kanske inte har tryckt på så många gånger, den där tredje ikonen uppifrån, den ger mig allt vad Git heter att göra. Så är det någonting med GitHub jag vill göra så hittar jag det under den där ikonen. Om jag inte har GitHub på datorn och klickar på den här knappen så står det Download Git for Windows vilket tar mig till nedladdningen av GitHub. Jag tänkte vi skulle ta och kika på lite praktiska exempel på hur vi kan använda det här med GitHub och lite grann GitHub desktop och kanske framförallt integrationen i Visual Studio Code med GitHub. Du kommer att märka att det är väldigt smidigt, väldigt enkelt att använda sig av GitHub när vi har exempelvis ett webbprojekt igång. Allting det där kommer att bli jätteklart om en liten, liten stund. Men låt mig komma med en liten brasklapp. Kod som du har i examinerande moment i skolan för trots allt så går det ju i skolan. Kod som du använder dig av i examinerande moment ska du inte skicka upp till GitHub. Anledningen är ju mycket enkelt att eh, de klasskompisarna som eh, kanske sitter och sliter med eh, en sak som du har klarat av och pushat till GitHub. Vi vill ju inte att eh, alla ska kunna se svaren helt enkelt på GitHub. Så en bra sak att hålla i bakhuvudet är att om du har kommit på en lösning på ett problem som är en del av en examinerande uppgift i skolan. Du lägger den på GitHub och någon annan tar din kod helt enkelt och lämnar in den som om den vore sin egen. Då har vi ju två personer som har lagt någonting publikt tillgängligt och för att vara helt ärlig så åker båda två till skolans disciplin. Så examinerande saker ska vi inte lägga på GitHub. Bara så du har hört det. Så nu tycker jag att det är dags att sätta igång med det här. Hej på svejs.